Välkomna till Sydsvenskan TV med Hanna Folkesson efter att Rosengård har besegrat Piteå med 1-0. Det blev tajt på slutet. Det var det verkligen. Vi var lite väl tillbaka pressade i andra halvlek, men vi redde ut och vann med 1-0, så det är riktigt skönt just nu. Det kändes som att ni egentligen borde ha avgjort det här i första halvlek, som ni dominerar ganska totalt. Ja, absolut. Jag tycker vi spelar en riktigt fin fotboll i första halvlek och skapar många lägen och kan nästan leda med kanske 3-0 i paus. Och kanske hade kunnat haft ett bättre lugn i andra halvlek då också. Men vi har 1-0 och vi försvarar riktigt bra i andra halvlek och det är skönt med den här segern. Vad är det som gör att ni inte riktigt kan hålla uppe spelet i andra, tycker du? Jag vet inte, Piteå tycker att jag gör det bra också, men kanske att vi blir lite väl trötta, vi tar lite svåra beslut och blir inte riktigt bekväma med bollen och har det tålamodet som vi hade i första halvlek. Lite känslan av att det kanske satt i benen med Europaspelet förra veckan ändå? Jag vet inte, jag tycker att vi är pigga och vi kan spela så här många matcher, så nu gäller det bara att återhämta sig inför lördagen också. Ja, det är häftigt med en direkt avgörande match uppe i Göteborg nu där även Piteå är inblandat. Exakt, det blir riktigt roligt. Det är sådana matcher man vill spela, så att nu har vi det allt i egna händer. Tack så mycket, Hanna Folkesson.